Här är det simning som ska på schemat. Det är ju precis simmat. Nu håller på att bli snygg med shampoo och balsam och grejer. Jag vet inte riktigt om man ska åka till Sundsvall någon fler gånger, sa han. Hör jag Sundsvall så kommer jag att springa när de ska sätta mig i bilen. Jag var duktig att simma i alla fall. Nu är det målschampo och målbalsam, så nu blir jag ännu glänsa och blir som ett fluff och luktar gott. Det luktar som sån här sadelspår. Säger Caroline om mitt dyra shampoo och balsam. Vad fan är det? Ja, men det luktar som sån här läderbalsam. Nu börjar ljudbloggen på ännu högre nivå på hyper. De dammsuger mig fast tvärtom. Och där fick jag däckte för Johan var riktigt bra.